som ser ut som du har någon kär, så våga att visa hur lycklig du är. Ta vara på stunden så mycket du vill, så stannar den kvar lite till. Du kanske tvekat att sagorna finns, hur kan det vara möjligt att plötsligt bli prins? Men strunt i att undra hur just det går till, för du har ju fått den du vill. Tack, älskade publik. Nu ska ni få vara med. Nu förenar vi oss i vår vackra nationalsång.